Men först så vill jag välkomna Wilhelmina Hoffman. Ja, men där är du ju. Och Mats Wennberg och så Ingmar som vi har träffat tidigare. Hej på er, hej. Wilhelmina Hoffman, alltså det här är en sån ära att ha dig med. Det finns några få entreprenörer på det här området i Sverige när det gäller omvårdnad. Och du är verkligen en av dem. Alltså att våga göra, gå emot det som är det vanliga och göra det man tror på och göra det hela vägen. Du är ju föreståndare för Svenskt Demenscentrum och du har också startat dagverksamheten Silviahemmet. Vill du börja med att ge bara en bild av hur dina dagar ser ut och vad det är du gör? Ja, först så måste jag korrigera det lite grann. Så här, entreprenör kan jag vara. Jag har inte startat Silviahemmet. Däremot så har jag varit på Silviahemmet i 17 år. Och jag har startat Svenskt Demenscentrum tillsammans då med Stockholms läns äldrecentrum. Och varför har vi gjort det? Jo, därför att vi har startat det som vi själva har saknat. Det har varit ett enormt behov av praktisk kunskap i mötet med personer som är äldre eller med kognitiv sjukdom. Det finns också yngre personer med kognitiv sjukdom. Så det är väl ungefär så. Och mina dagar, de handlar väldigt mycket om det här att omsätta den forskning, den kunskap som idag finns till att möjliggöra praktisk, ska vi säga, kunskap till både personerna själva och i vårt fall här vid Demenscentrum för personer med demenssjukdom, för anhöriga, men också för vård och omsorgsmedarbetare runt om i landet. Så det är väl det som är liksom det viktiga, att omsätta den teoretiska kunskapen som till exempel kommer fram då via Forte, andra vetenskapsinstitutioner, och att möjliggöra den så att den verkligen används. Jättebra, tack. Och vi ska också säga att du är ju geriatriker, du är läkare i grunden. Så att får vi frågor som rör de kognitiva sjukdomarna hos äldre, då är det du som är experten. Ja, jag hoppas jag kan svara. Det tror jag. Mats Wennberg, välkommen du också. Tackar. Du är ju kollega med mig på apoteket. Du är apotekare sedan många år tillbaka. Hur många år handlar det om nu? Oj, jag har faktiskt varit på apoteket som apotekare sedan 1985 och har väl arbetat i de flesta verksamheter inom apoteket, skulle jag säga. Då har du all den där erfarenheten och helhetssynen som Ingmar pratade om tidigare, som man får när man blir äldre. Men du, ja, du har, är ju också styrgrupps... till och med också. Mm. Till och med det. Styrgruppsordförande i Koll på läkemedel sedan 2009. Och vill du berätta lite grann kring vad Koll på läkemedel bidrar med här som knyter an till de utmaningar vi just hörde? Koll på läkemedel är ett samarbetsprojekt mellan pensionärsorganisationer och apoteket, och man har ju arbetat med de problemställningar som vi hört många diskuterat och redovisat här. Och det jag skulle säga, de viktigaste punkterna är väl det att de olämpliga läkemedel som Socialstyrelsen identifierar för äldre har vi omsatt till okloka listan för att se till att så få äldre som möjligt får förskrivningar på olämpliga läkemedel. Och för att följa upp det har vi då tagit fram kvalitetsstatistik på kommunnivå. Hur användningen av olämpliga läkemedel ser ut, och lite grann vad Tony är inne på det också. Vi har också vidare propagerat väldigt, väldigt mycket för rättigheten, skulle jag säga, att få läkemedelsgångar när det behövs för de patienter som står på många läkemedel. Och också sen kompletterat med utbildningen. Och det här läkemedelsgenomgångar, Mats, du kan väl vara tydlig, vi kan väl vara tydligare och säga att när du är 75 år och över, då har du rätt till en sådan. Berätta. Ja, absolut. Det är så när du är över 75 år och har 5 läkemedel eller flera och är i någon form av omsorg, så har du rätt till en läkemedelsomgång årligen. Och man kan väl fundera på i vilken grad det här genomförs. För några år sedan så fanns det statliga bidrag till att göra läkemedelsomgångar. Nu är de borta, och jag vet inte om man kan säga att överallt är det infört på ett bra sätt. Det är med varierande genomförandeförmåga man har gjort det. Så jag skulle se att en aktualisering, revival om man kallar det, läkemedelsomgångar igen, tycker jag skulle vara jättebra faktiskt.
Innan jag släpper vidare här, vill du ge också en kort bild av hur stort problemet är med just det här med multimedicinering till exempel? Ja. Hur många, kan man se någonting på hur många människor som kommer in på akutmottagningarna och att det handlar om att man inte har följt sin läkemedelsordination helt enkelt? Ja, vi har ju hört lite grann vad Elin och Kristin har pratat om här förut. Och det är ju sådana saker som visar hur läkemedelsanvändningen ser ut. Men mycket tidigt, alltså redan på 80- och 90-talet, så gjordes ju studier både i Sverige och internationellt som visar att av akutbesök, medicinakuter, så kunde upp till en tredjedel av de som var där var inskrivna eller komma till akuten på grund av olämplig läkemedelsbehandling. Och huvuddelen av de här var ju dessutom äldre. Och om den kvantiteten fortfarande är så idag, jag ser inga aktuellare studier än de som är i princip 10 år gamla idag, men jag tror ju att problemet är lika stort. Och det kanske blir ökad omfattning av det dessutom, därför att dagens läkemedel som lite nämnde, som precisionsläkemedel och andra, de är ju väldigt, väldigt beroende av att användas rätt. Använder man inte rätt så kan effekterna bli sådana att man måste söka vård istället. Så att aktuella uppfattningar har jag inte sett på sista tiden, men det som är känt sedan tidigare att en tredjedel ungefär av akutbesök på medicinen beror på olämplig läkemedelsanvändning. Det är ju alarmerande egentligen. Och helt onödigt lidande och onödiga kostnader naturligtvis. Ja, Ingmar, du som nu har lyssnat på forskare just på läkemedelsområdet här. Vad får du för tankar just när det gäller vikten av information och kommunikation? Det verkar vara ganska basala, enkla saker som man skulle kunna förbättra här. Det är så här att det här med kommunikation, det är en av de viktigaste sakerna som man har som läkare. Att kunna liksom fråga efter, kolla upp att patienten har förstått vad man säger och så vidare. Så att det är ju en alarmerande grej om man inte får, alltså det som Elin pratar om, att folk inte har förstått information. Och det här har ju varit känt länge också, att det är inte alltid patienterna förstår den grejen som läkare har sagt. Och just när det gäller läkemedel är det ju jätteviktigt. Vi ser ju en enorm, alltså det finns ju en enorm förskrivning, att många har ju otroligt mycket läkemedel där man kanske inte skulle behöva alla. Och att ha en årlig genomgång är ju en väldigt viktig sak. Men just kommunikationen är ju väldigt viktig. Den är jätteviktig. Wilhelmina, jag tänker på när du har demenspatienter hos dig som kanske har extra svårt för just att ta till sig information. Hur gör ni? Berätta. Ja, framförallt så vill jag bara säga att det här har varit ett jätteproblem sedan många år. Jag kan bara tillstyrka det som Tony, Margareta och Lisa säger. Alla problem som kan uppstå med läkemedel. Och nummer ett så handlar det om när man ska ge ett läkemedel till en patient, så handlar det om att det är rätt läkemedel. Och då är det nummer två, är det viktigt att följa upp att det här fungerar. Och när vi som jobbar med kognitivt sjuka personer, de är 150 000 idag i Sverige och andelen ökar. Så visst ökar andelen jättefriska äldre i Sverige, men ett stort antal kommer också vara drabbade av olika sjukdomar. Och har man en kognitiv sjukdom kan man också ofta ha en annan sjukdom. Att se till att säkerställa för de här personerna där ungefär 100 000 bor hemma får korrekt läkemedel är inte lätt. Och då gäller det att kommunikationen, precis som vi har hört, är tydlig. Och här skulle jag ju då vilja se att man på alla instanser förutsätter att man behöver en tydlig kommunikation, oavsett om man är kognitivt sviktande eller inte. Det skulle kunna underlätta för jättemånga människor. För inte bara personer med demenssjukdom, de här 150 000. Det finns oerhört många också som har kognitiv svikt, som behöver hjälp och stöd för att kunna liksom kunna få ta emot de här läkemedlen på rätt sätt och kunna erhålla dem korrekt. Och det där skulle jag vilja se bättre samverkan, precis som vi har hört tidigare, mellan då hälso- och sjukvård och apoteksvärlden. Jag har väldigt många praktiska förslag, men de tar jag inte just nu. Men det här är ett jätteproblem och det går inte att bara säga att ta de här medicinerna, för en person med kognitiv sjukdom kommer säga absolut, du måste säkerställa att det blir rätt och du måste säkerställa att du följer upp den här behandlingen.
Och det är inte personen som ska återkomma och säga att jag har fått en biverkning. Det är jag som har ansvar inom hälso- och sjukvård. Det skulle jag vilja se ansvar med stort A väldigt mycket tydligare. Mm. Ska vi plocka in Mats där? Vad blir din kommentar på det? Nej, jag håller fullkomligt med. Och vad jag skulle vilja se det är att en läkemedelsbehandling, det är inte bara en ordination, utan det är en uppföljning av insättningen, en monitorering av pågående behandling och kanske göra sig ändå vettigare uppföljning och eventuell utsättning också. Och i det så kan vi vara många som deltar i det. Självklart individen, ordinatören, farmaceuten och andra som är inblandade, anhöriga och närstående. Och det har vi inte någon bra systematik för idag. Vi känner till problemen, vi har detekterat dem under många års forskning. Men den riktigt strukturerade angreppssätten för att lösa problemen med interprofessionell samverkan tycker jag inte riktigt finns ännu. Det finns bra exempel, men riktigt nationellt genomförande ser jag ännu inte. Vi har fått en fråga här, det kanske anknyter till det Ingmar sa om läkarna, men vi provar vem som, av er som vill kommentera på den. Hur mycket av bristerna i läkemedelsanvändningen och uppföljningen beror på att det är stora brister i läkarkontinuiteten? Vem vill jag ta det var den? Bra. Det var bra att du tog upp den, för det var en grej Ingmar. Jag tänkte ta upp. För att det är ju så att journalsystem och sånt där är ju inte alltid kompatibla. Och det är ju inte alltid så att man har samma läkare. Har du samma läkare inom samma liksom system så kan man ju se vad patienten har fått för medicin innan. Men om patienten har gått till olika system, då kan det ju faktiskt vara så att man inte ser att man har fått olika läkemedel. Så kontinuiteten har en jättestor betydelse. Mm. Kan jag kommentera? Men här Mats kommer ju, ja visst, jag tänkte berätta nu också om nationella läkemedelslistan som är precis på väg att införas. Jag ska släppa in dig sen, Vilhelmina. Mats först. Ja, det som Ingmar tar upp här ska ju förhoppningsvis förbättras genom införandet av nationella läkemedelslistan. Som Ingmar säger är det idag så att förskrivaren ser i princip bara de läkemedel som är förskrivna i det egna journalsystemet. Vi på apoteket ser alla recept som patienten har. Patienten ser alla recept också, men det är inte säkert att alla recept som patienten har är det som är i den aktuella medicinlistan som står i journalsystemet, och journalen kanske innehåller, eller det kanske finns recept som patienten har som inte finns i journalsystemet. Genom att införa den nationella läkemedelslistan som är börjat nu och kommer att vara under införande under den närmaste tiden, så minskar de här informationsglappen. Jag som farmaceut, du som förskrivare och patienten kommer i princip ha tillgång till samma information om förskrivna recept, aktuellt använda läkemedel och kunna få en bättre helhetsbild av det hela. Men det är ju väldigt viktigt att säga att det här är ju mera information bara. Och då är det mera information att sova i, att ta ställning till, använda sitt beslut. Det viktiga är ju här att när vi inför nationella läkemedelslistan hittar processer som förbättrar läkemedelsbehandlingen. Inte bara får mer information att ta hand om. Vilhelmina? Ja, nej, men jag håller fullständigt med. Det här är jätteviktigt. Och jag tror att det här med många olika läkare gör ett problem. Och många patienter eller personer vet inte heller vad som är läkemedel. Jag har varit med om när vi har utrett en allvarlig ett förvirringstillstånd och efterfrågat, är det inget nytt läkemedel med tanke på att vi vet att många läkemedel skapar förvirring? Nej, det är inget nytt läkemedel. Det visade sig sen efter mycket om att vara ögondroppar som var bidragande orsak till den här förvirringen. Och det bedömde inte personen som ett läkemedel, utan läkemedel är då en tablett. Så det finns många olika delar att titta på här. Mm. Jag tänker också på det också att när du byter läkare väldigt mycket, så är det ju också det här att den nya läkaren kanske inte vågar sätta ut ett läkemedel för man är liksom rädd att det har satts in av olika skäl. Och så att det finns ju många skäl att man just det här att kontinuiteten gör att det är svårare att sätta ut läkemedlet även för läkaren. Jag tog faktiskt med mig någonting hemma från badrumsskåpet bara för att understryka det här som du var inne på lite grann, Vilhelmina, med att det som är som kan bli lättare för den som har lite kognitiv svikt, det blir ju lättare för oss alla. Alltså den här pyttelilla texten, och dessutom så ska jag trycka och vrida på burken samtidigt. Det är klart att det här är gjort, precis som Margareta sa tidigare, för att det ska vara barnsäkert. Men det är ju verkligen ganska tufft att komma in i den här burken. Nästa gång jag
går till apoteket, och kanske jag får istället en sån här blisterförpackning. Och då ska jag trycka ut tabletterna. Och inte bara det att de kan sprätta iväg, som Margareta sa, utan jag kan också bli tveksam. Är det här samma läkemedel som jag förra gången fick i burk? Vilhelmina? Ja, det här är ett jätteproblem, och vi talar om de här tillstånden när man orsakar då felaktiga behandlingar, eller att det blir man tar dubbla mediciner. Varför är alla tablettburkar vita till exempel? Kan de inte vara röda om det är hjärt-kärlsjukdom? Kan de inte vara gula om de har en annan typ, om det är prostatamedicin? Varför ska allting vara så vitt och komplicerat? Det här måste ju kunna tas fram tillsammans med kunderna själva, smart kloka lösningar för att minimera de här missförstånden som lätt uppstår, plus de här knepiga förpackningarna. Mm. Bra. Ingmar, du ska få en fråga faktiskt, och det gäller det här med pandemin. Men det kanske inte heller bara koppling till pandemin. En fråga om att du sa att äldre är mindre deprimerade än tidigare. Och det är ju fantastiskt att höra, skriver den här personen. Men vad har du för tankar om den ökade ensamheten hos äldre? Egentligen är det ju så att ensamheten, när vi tittar i våra studier, verkar inte öka heller faktiskt. Men det innebär ju inte att ensamhet inte är ett problem. Alltså man kan ju räkna med att ungefär 10% upplever sig ensamma, i alla fall ofta. Och det ökar något med stigande ålder. Och ensamhet är ju ett problem. Det är hälsoeffekter, men det handlar ju också om att livskvaliteten går ner. Så att även om det inte ökar så är det ju fortfarande ett problem. Precis. Vi har fått en annan spännande fråga här som gäller, hon skriver så här: när det gäller mediciner gäller det att ha en bra relation till sin läkare. Men jag tycker också det är bra att få en second opinion på apoteket när jag hämtar ut. Jag får alltid bra rådgivning och jag känner att de bryr sig. Men hur gör man detta i en framtid när man klickar hem medicinerna på nätet? Ja, vi på apoteket tittar ju på olika sätt att kommunicera på ett personligt, bra och kompetent sätt, även om man inte fysiskt besöker apoteket. Jag tror att det är jättevärdefullt att ha en personlig farmaceut att gå och besöka på apoteket. Kan vi göra samma sak för de som väljer att göra sina köp på nätet, så är det jättebra. Det är ju mer begränsat att kunna prata så här, men vi tittar på det, vi tar intryck från andra branscher. Det gäller att hålla på en professionell nivå, på en kundvänlig nivå och på en säker nivå där man kan prata med varandra under rätt förhållanden. Vilhelmina, vill du kommentera den digitala utvecklingen och de utmaningar och eventuella lösningar som det kan föra med sig? Ja, jag tror att det finns både goda lösningar, men där måste man återigen samverka med liksom målgruppen. Och samtidigt så måste vi säkerställa att det här inte blir en ojämlikhet. För vi har ju sett det här under den här perioden när alla inte har det här bank-ID till exempel och kan använda. Om vi tittar på de här alla äldre. Alla äldre är inte i den digitala generationen ännu. Så här måste det stärkas för att det ska funka. Men jag tror att man måste jobba tillsammans igen. Det här samverkan, samarbete, det är ju ledord i det här. Men då måste man ha med både alla pensionärsorganisationer med den kunskap som finns där, tillsammans med då liksom de här tillverkarna av lösningar. Och inte minst eftersom vården är en regional angelägenhet och ansvar, medan äldreboendena ligger på kommunerna, så finns det ju här en risk att individen hamnar i kläm när man kommer hem från sjukhuset då med sin påse mediciner. Då övergår det från att vara regionens ansvar till kommunens. Jag skulle vilja också, vi har fått en fråga kring det här med sköra. Ibland hör man att äldre är sköra. Stämmer det när det gäller läkemedel, och hur reagerar de i våra kroppar när vi blir äldre? Bör vi ta mindre dos? Vilhelmina? Ja, men det här måste jag ju säga att vi förändras ju kroppsligen. Nu får ju Ingmar också hjälpa till här. Men det blir ju en förändrat upptag när vi får läkemedel i åldrandet. Och det blir en förändrad omsättning, och inte minst där med eliminering när vi ska få ut ett läkemedel ur kroppen. Vi förändras oerhört mycket. Så att här måste, och det gör vi på individnivå.
Så att det går inte att säga att alla äldre ska ta mindre av just den här. Däremot så måste man kunna ha koll på varje enskild person, vad just den här personen behöver för att uppnå ett bra resultat av lämplig medicin och att inte se till att det blir allvarliga biverkningar. Det här går ju i två olika håll. Jag håller med Vilhelmina precis här, för att det är ju en risk att man ger för höga doser. Men det finns ibland också en risk att man ger för låga doser, så att man måste liksom vara väldigt individuell. Man kan liksom inte ta alla äldre över en kam. Så att det här är ju verkligen ett exempel. Det kanske är ett av de viktigaste budskapen från den här förmiddagen, att vi blir mer olika när vi blir äldre. Vi blir ännu mer individer. Vi måste också få läkemedelsbehandling som är individanpassad och verkligen kräva det. Vi har fått många frågor, hörni, också som gäller specifika läkemedel och så vidare. Och där vill jag nog ändå hänvisa att man går in på ett apotek eller besöker på nätet. För det är ganska svårt för oss att besvara specifika frågor till specifika personer. Men vi ska också sammanställa de frågor vi har fått in här nu. Så på koll på läkemedels hemsida kommer ni om ett tag att kunna hitta en frågor och svar från det här webbinariet. Då är det kollpalakemedel.se. Men nu viftade Vilhelmina, tror jag, och Mats också kanske. Vilhelmina först. Okej, damerna först. Jo, jag tänker också Jajamän. På det här med läkemedel och för uppföljning och se att rätt läkemedel till rätt person. Att här måste man ju kunna ha provförpackningar. För jag menar, allt, när det gäller min patientgrupp så är de flesta hemmaboende. Man måste kunna pröva sig fram och så att någon kan tolka också eventuella biverkningar. För många äldre har benägenhet, i alla fall i min erfarenhet, och liksom tycker att ja, men det är okej. Det ska nog vara så här att jag blir väldigt trött och att jag måste ligga halva förmiddagen för det här läkemedlet. Att man verkligen... Att provförpackningar, jag vet att det har varit en diskussion tidigare, men läkemedel är dyra och sitta hemma med kassar med läkemedel som inte liksom används är också ur ett samhällsperspektiv ett enormt slöseri. Jag instämmer med Vilhelmina där om provförpackningar, och det finns ju för de flesta läkemedel provförpackningar som man kan få, och vi försöker ju att föreslå provförpackningar även om inte läkaren har förskrivit det. Men det jag tycker, som forskarna pratar om, det var framförallt Kristina som sa att vi går emot precisionsmedicin nu också. Alltså många äldre står ju fortfarande på äldre läkemedel, men läkemedel för äldre behöver ju inte betyda att det ska vara äldre läkemedel. Vi går mot att man ska ha nya mediciner som har träffsäker effekt, men med större risker kanske. Och det är väl där vi måste lägga en hel del krut. Hur får äldre rätt läkemedel, inte bara äldre läkemedel? Precis, tack Mats. Vi har ju berört det här med sjuksköterskornas viktiga roll, och jag vet att du Vilhelmina också understryker att fler sjuksköterskor, Kristina var inne på det också. Vi har fått en fråga faktiskt från Johanna Ulfarsson. Hon är ju på Svensk sjuksköterskeförening, och det handlar om delegering här av läkemedelsadministration. Och det är ju någonting som är en rutin i verksamheterna, och hon skriver till och med att när det här inte fungerar då, att det blir ett organisatoriskt misslyckande där patientsäkerheten sätts på spel. Många gånger är det hemtjänstpersonal med helt enkelt för dålig utbildning för att kunna utföra den här delegeringen. Hur kan man säkerställa kvaliteten för äldre som behöver hjälp med sina läkemedel? Vilhelmina? Ja, jag börjar här. Det här är ett jätteproblem. Jag har varit mer rent praktiskt när hemtjänst har gått hem till en patient som har då den här, en liten påse med sina läkemedel, och patienten säger till den här hemtjänsten att idag tar jag bara en tablett. Och hemtjänsten tittar på de här 8 stycken och så ser man en liten som ser ut som ett hjärta. Det här var för några år sedan. Och då tänker man, det här är nog en bra tablett. Den ger jag idag. Och då visar det sig att det är en liten acetylsalicylsyra.
Vad vi har gjort från Svenskt Demenscentrums sida, det är ju att i samarbete med Sveriges kommunregioner, vi har tagit fram en utbildning som heter Jobba säkert med läkemedel. Så den kan man gå avgiftsfritt då via nätet. Och den kräver väldigt många då att man ska kunna genomföra om man ska få en delegering. Men det räcker inte. Det krävs mycket mer, ska vi säga, kommunikation och med sjuksköterskan i det här läget. Så att jag känner mig osäker verkligen på nationell nivå när det gäller delegering, särskilt när det handlar om i hemtjänst. Det är jättebra att den här frågan kom upp, och det här är också någonting vi kommer att samverka vidare när det här webbinariet är slut, och också ha dialog förstås med beslutsfattare på olika sätt. Det här är ju en jätteviktig fråga. Vi vill gärna ha med sjuksköterskorna i den naturligtvis. En fråga som har kommit in är också om kring lagstiftning. Borde man inte kunna lagstifta om att ett läkemedels generiska namn anges med störst bokstäver på förpackningarna? Mats, går det? Du är inte jurist, ja, jag vet det. Men... De diskussionerna har funnits länge, och Läkemedelsverket har riktlinjer för hur namnen ska uttryckas på förpackningarna. Det har blivit bättre, men det är inte riktigt bra än, eftersom det finns risker för att man gör misstag. Det är en kompromiss hela tiden. Man vill ibland ange sitt varumärkesnamn, men det har blivit tydligare hur viktigt generiska namn ska uttryckas också. Och att vi ändrar ordning på det så att varumärkesnamnet blir mindre än det generiska, där är vi nog inte ännu i Sverige. Det hör ju lite grann ihop med diskussionen om generisk förskrivning. Och det här har ju Sverige valt vägen. Generisk förskrivning har vi inte, men vi har generiskt utbyte på apotek. Och det är en väsentlig skillnad i det egentligen. Barbro Westerholm, du är ju läkare och har jobbat, inte nog med att du har varit på Socialstyrelsen som generaldirektör, du har också arbetat länge på apoteket, eller hur? I många år. Nu är du ju riksdagsledamot för Liberalerna och har varit väldigt aktiv som utredare i en utredning alldeles nyss. Men nu ska du få ge oss din syn på det här med läkemedel och äldre. Och nu är jag ju ledsen att vi kommer att dra över ett par minuter. Men det var för att jag inte fick information i örat här om att du var med. Så varsågod, Barbro. Nej, men det här är ju många ansvar att det blir rätt. Först industrin, att den prövar läkemedlen på årsrika människor om det är den gruppen som ska använda dem. Sen är det kontrollmyndigheten att kolla att det här är gjort, men också om det behöver göras för läkemedel som har funnits länge på marknaden och inte är prövade. Sen skulle jag vilja att i läkarutbildningen, innan man blir legitimerad, man har gått igenom en läkemedelsexamen. Så görs i England och Holland för att visa att man verkligen behärskar området. Och sen att läkarna känner sitt ansvar, får tid att ställa diagnos, inte bara behandla symptom, tid för information, tid att följa upp. Farmaceuterna, det har nämnts med läkemedelsgenomgångar och så, att en oerhört viktig kunskapskälla. Men viktigt också att sjuksköterskor, undersköterskor, de som arbetar nära patienten och också anhöriga kan något om de läkemedel som deras omsorgstagare får och kan vara observanta på symptom som kan vara läkemedelsbiverkningar. Och sen konsumenterna. Oerhört viktigt att de är delaktiga på samma sätt som alla andra, att det blir rätt. I det här koll på läkemedel som började 1999 faktiskt, att vi på SPF försåg våra medlemmar med frågelista, vilka frågor man skulle få svar på vid besök hos läkare. Och det var mycket kring hur länge ska jag använda och så vidare. Sen lades det till en fråga av en klinisk farmakolog. Fråga doktorn om doktorn har kollat min njurfunktion. För den är ju oerhört viktig för doseringen. De som vågade ställa den frågan möttes av förvåning från läkarna. Men vad har det med det här att göra? Tänkvärt. Så att många har ansvar här för att det blir rätt, och att göra fel,
Det kostar mänskligt, men det kostar också mycket pengar. Och de där pengarna är svåra att beräkna. Och därför så lyssnar inte finansmänniskorna tillräckligt på vad som behöver göras när det gäller just generika. Det här var kort varianten av vad jag hade tänkt att säga. Tack ska ni ha. Tack Barbro, tack, stort tack.